Idag ska vi överraska Mirsad och piffa till hans bil. Häng med! Så att det blir en äkta Rolls Royce. Snälla Manuel, piffa Mirsads bil. Jag heter Mirsad, jag jobbar som snickare och det här är min bil. Den här köpte jag för ett halvår sedan ungefär. Den har fungerat otroligt bra, men ja, det saknas lite grejer i bilen känns som. Jag får inte plats med allt jag vill ha. Jag tror att det skulle bli lättare att jobba när man har en servicebil. Men det finns ingenstans att hänga upp sina grejer, så saker bara ligger som de lite överallt. Så det är, nej, jag är missnöjd i det. Varje dag. Jag ska visa hur det ser ut i bilen här. Kolla här nu. Kolla. Kolla hur det ser ut. Här kommer ett jobb. Det ligger grejer överallt. Plast. Nej, det här är... Nej, det här är inget bra. Ja, det här är vad mitt lilla projekt. Jag ville skapa ett hyllsystem i bilen. Som jag kunde lägga mina grejer på, till exempel. Vad jag har. Men det var för jobbigt. Jag visste inte hur jag skulle göra. Så att, ja, det var ett misslyckat projekt. Jag älskar min bil. Jag kan inte jobba så här. Stop this get right. Man märker på Mirsad att han älskar sin bil, men samtidigt så är han allmänt svag när det kommer till att skapa struktur. Han bara kastar in sin älskade dammsugare som vi alla tycker om, men det finns ingen tanke på att skapa struktur i sitt eget liv, och det tycker jag är sorgligt, för att han är en bra vän. Jag är beredd att säga upp den här vänskapen om det inte sker en förändring i hans servicebil, för det här går inte. Snälla Manuel, piffa Mirsads bil. Välkommen till Piff My Ride, för dig som kör en helt vanlig värdelös servicebil och vill ha lite glamour i tillvaro. Är du trött på din gamla Volvo 360? Då har vi System Edström, bilen för dig. Vi skapar mobila arbetsplatser. För dig som kör en helt vanlig servicebil, trött på din gamla Volvo 360 och vill ha lite glamour i tillvaro, den här är för dig. Vi skapar mobila arbetsplatser. Välkomna tillbaka ska ni vara till Piff My Ride. Jag representerar System Edström. Och idag ska vi överraska Mirsad och piffa till hans bil. Häng med! Det Mirsad inte vet om det att vi ska göra hans bil till en riktig servicebil. Han står där bakom nu. Häng på! Tjena Mirsad! Ja, men tjena! Tjena! Läget, är det bra? Det är bra, det är bra! Men shit, man, vad är det här för något? Men kolla, vad är det här? Ser du? Du, vet du vad vi ska göra? Vadå? Vi ska piffa till din bil! Seriöst? Så att det blir en äkta Rolls Royce servicebil. Fan vad gött! Ja, det är klart vi ska! Nej, har du nyckeln till bilen? Det har jag, det har jag. Då kör vi. Just in my phone, copy paste and go. Baby, don't be playing with me. I could come through and take off your shit. Take off your gear, take off your. I think it's dead in a lab, dead in a lab, yeah. I think it's dead in a lab, dead in a lab, la la la. Just making sure that you know why, because this is forever. And there will be no surrender. Välkomna tillbaka ska ni vara till Piff My Ride. Vi har precis pimpat till Mirsads bil här som ni ser i bakgrunden. Och snart kommer vi att släppa in Mirsad i verkstaden. Men jag kan garantera er, det här är något helt utöver det vanliga. Det här är inte vilken bil som helst, det är som en verkstad på hjul. Alltså det är helt insane. Ni ska få se snart, nej, häng på. Är du taggad på sin bil? Jag är jävligt taggad alltså. Du är det? Ja. Jag ska inte låta dig vänta. Piss my ride! Oh my god! Jag säger så här, med den här bilen kommer du få höger swipe direkt. Kolla, du har en helt ny stripe här. Loggan, System Edström, du är member of the crew. Så att det här kommer bli hur schysst som helst. Är du taggad för att se, är du taggad för att se själva inredningen? Jag är taggad. Ja, men häng på, häng på, häng på. Du kommer ihåg att du hade en dammsugare? Min favoritdammsugare! Ja, exakt, exakt. Vi har en plats för den där. Sen kommer du ihåg att du snackade om din stege? Exakt, då har vi en plats för den också.
Kommer du ihåg hur bilen såg ut tidigare? Jag kommer ihåg. Den var, om vi ska vara ärliga, det såg inte riktigt bra ut. Det var katastrof. Det var grejer överallt. Ja. Men nu har vi utdragbara lådor. Kolla här. Här finns det plats för både läsk och marsvin. Du har ett marsvin. Jag har ett marsvin. Ja, exakt. Jag hör han, ja. Din enda vän dessutom. Ja, men han får plats här. Ja, du ser. Vi har lådor överallt, va? Här kan du lägga verktyg, här kan du lägga skruvar, muttrar, till och med cash nu när du blir så fett. Wow. Skruvstycke, slanghållare, universalkrok. Uff, wow. Men visst, du vill inte bara kräla omkring på golvet, eller hur? Nej, nej. Nej, ibland vill man ha lite. Och då har vi en sån här uttagbar grej, vet du. Wow. Dang, va? Yeah. Nu sitter vi alltså i cockpiten, Mirsad. Och vi har framför oss en 12-tums Mello-tv, så du kommer exakt att veta vem som vinner Melodifestivalen. Coolt. Ja, det är coolt alltså. Dagsupplevelsen var helt underbar, jag hade inte förväntat mig det här och det här var ju något utöver extra måste jag säga. Nu kan jag äntligen jobba effektivt. Jag kommer få massa fler swipes, du anar inte. Tack så jättemycket, det här är underbart. Tack, tack. Ha det bra, ha det bra. Tack så jättemycket för att ni kollade på Piff My Ride. Och glöm inte att följa System Edström på deras digitala kanaler. De finns på YouTube, Instagram och Facebook. Har du en vän eller kollega som behöver få en uppiffad servicebil, så tagga dem i det här klippet, så kanske det är deras tur nästa gång. Piff My Ride.